Hej, jag heter Benjamin Ågholm, kommer från Österbotten, Finland. Och det här är min projektbil. Bilen är som sagt en BMW E30 316 som inhandlades hösten 2016. Som var planerat en snabb projektbil jag skulle ha över vintern, men som urartade lite och blev till ett 6 år långt projekt. Motorintresse kom från ung ålder i familjen med en far som höll på med mycket motorcyklar och bilar. Och där lämnar en alldeles att det här vi ska fortsätta med. Och brinnande bilintresse började egentligen efter 18 års åldern då man fick nya kamrater och egentligen alla byggde i bil och hade i projektet. Och det var då jag insåg att jag ska skaffa ett eget stödprojekt fast inte jag egentligen har skruvat mycket bilar förr eller någonting. Så det här var nu ingångssteget till egentligen ordentlig bilbygge. Så jag hade inte svetsarna bilplåt tidigare eller hållit på skruvarna annat än fälgar och stöddämpare. Men som sagt så har man nu lärt sig med året att inte någonting är enkelt. Som sagt var planerna med bilen till först att lägga en M50B25 motor i och rullmål, kaross i militärgrön och kör med som en busbil. Men efter att jag tog ur maskin och insåg hur rost och karossin var så tänkte jag att jag skickar på blästring och ser hur mycket det finns kvar av bilen när jag kommer tillbaka. Och som sagt så var inte några mycket plåt kvar på bilen när jag kom från blästring, så då beslöt jag mig att det blir ett större projekt. Vintern 2016 så började rostlagning på bilen och började med golv och motorrym. Och det var lagat till färdigt och så var det dags att bygga buren. Och efter att buren var färdig inpassad så hade jag en kamrat till svets innanför. Jag insåg att det är någonting som ska lyckas bra med svetsas och det är säkerheten som är i spelet, så jag gissade inte köldssvets. Så efter att buren var ihopsvetsad i karossen så blev det att kapa hela och egentligen bakskärmarna och bilen och bakpartiet. Och det var lagat till färdigt och så insåg jag att det skulle vara roligt att laga en barnbilsinspirerad gatubil. Så jag beställde ett från Sverige, så kom ett glasfiberkit M3. Så i några skede när glasfiberkittet kom hem så insåg jag att det skulle vara roligt med lite mer kraft. Så då var det bestämt att vi ska köra turbomaskin. Sagt som gjort så började jag inhandel dela sakta men säkert, men jag gav nu inte till handel allting på en gång, så vart efter man fick dela så byggde man bilen. 2017 på sommaren så började jag passa in glasfiberdelar, men det var väl egentligen vintern 2018 som jag fick inpassa nasorna all delan och insåg att inte nästan någonting passade. Så då var det inhandla mycket original E30 M3-delar som underlättar processen, som till exempel plåtframskärmar, original kofångare fram och bak, original baklucko och sånt. Så egentligen det som lämnar från ACMs glasfiberkit så är bakskärmar, C-stolp och trösklan. Så sommaren 2018 då byn var färdigsvetsad, inpassad och gick till kapo lös bakända och bin som vart nya bakplåt inpassad och fastsvetsas och bakskärman inpassad men inte fastlagd. Efter att bakskärman var inpassad så började jag med motorrym byggd i turbogrenrör, laga
fäste för intercooler och tryckröret vart färdiglagat downpipe. Och vad heter det? Överflödig fäste bort ifrån motorrymet och laga så ska vara lite cleant. Blev motorn utplockad och jag började grundarbete på motorrymet, insido och baklucko. Och det vart målat på vintern 2018. Så vad heter det? På sommaren 2018 så vart bakbreddare fastlima. Eller egentligen fastlagd på ett sätt. Sen efter så var det dags för C-stolp. Det var då jag insåg att jag gick till köp med det baklucko jag hade tänkt, så jag skaffade en original E30 M3 baklucko med gångjärn och passade in med C-stolp och fick det till fungera någorlunda. Så efter att C-stolp var inpassad så var det dags till att lägga till motorn, växellåd och allting. Då borde det vara ungefär vintern 2019. Så började jag med elsystem i bilen och hela elsystemet egentligen rensa på allt onödigt som inte man nu behöver. Till exempel lamporna in i bilen och elhissan. Så det var lagat så simpelt som möjligt men fungerande. Och boxen har varit gömd och pumpen har varit gömd i hjulhuset och säkringsdosan har varit inflyttad i bilen för att slippa ur motorrymet. All kablan har varit drejet via inre hjulhuset så inte finns några extra kablar eller slangar i motorrymet. Hösten 2018 så vart bilen egentligen färdigmålad, motorrymet och insido, baklucko. Då gick jag till egentligen lägga motorn på plats som man ska vara. Och för jag la till motorn så blev underredet i plocka som har varit renoverat däremellan. Allting var egentligen nymålat, ny bussninga, strongflex och vart ändrat till 5 volts bultmönster. Och lite större bromsar från nyare BMW. I fjädringsväg så kommer BC Racing V1. Så egentligen vart motorn och underredet laget på plats på samma gång. Så jag fick släppa ner bilen. Och då bilen var nedsläppt så kunde jag börja med elsystem, bränslesystem. Hela bränslesystemet är från Speeding, 60 liters fuelcell i baklucko. Nylon-omspunnen PTFE-slanga hela vägen som ska tåla etanol. Som motorstyrning så blev det Max Eco V1 som blev inhandlad DYNOLAB från Vasa här i Österbotten. Grym service och support så det var ett självklart val att jag köpte av han. Som sagt har hjälpt till mycket under inkoppla sig och sprut för jag har inte hållit på någon gång med egentligen bilel eller liknande så det här var första el här var jag byggd från scratch till bilen. Men med Max Eco så var jag nog ganska enkelt till bygg fast inte man kunde ha från förr. Under vintern 2019 så vart elsystem och bränslesystem färdig och bilen vart första gången nedsläppt på hjulen. Och efter det så vart det egentligen bortskuttat ett hörn och tog en paus med bilen och byggde annat i Milla för att få motivation till bygg färdigt. Så först hösten 2019 så blev bilen uppstartad och provkörd första gången. Och efter det så vart det körd i bänken och mappad av DYNOLAB och ge den passlig 460 navhästar och 560 newton. Så jag är väl att jag var helt nöjd med egentligen en oöppna motor. Bara bättre topplockspackning och bolten. Vintern 2020 så blev bilen ihopplockad egentligen komplett med all inredning som ska vara i och all ytterpaneler förutom rutorna för att se att allting passar. Så våren 2020 så började jag med grundarbete. Jag gjorde allt grundarbete själv egentligen. Hade lite hjälp av en kamrat som visste vad jag skulle göra och hålla på med. Så. Sommaren 2020 så vart bilmålad vid KIITOLA bilmåleri. Och
resultatet så är jag riktigt nöjd med. Det var som jag hade planerat. Så egentligen hösten 2020 så var bilen ihopplockad, körbar. Så har varit provkörd ett par 100 kilometer. Allting tycks fungera så. Har varit underlag då till vintern. Till våren då, 2021 så fick jag hem fälgen från England. Kom på motiv. Så det vart egentligen bara underpassat. Då sommaren närmade sig så blev bilen besiktad och ändringsbesiktad och gatlaglig. Sen har jag egentligen bara njutit av bilen och kört och allting har egentligen funkat som jag ska, så man får vara nöjd hittills. Och framtida planer är att bygga lite mer effekt i motorn och bättre utväxling i diffen och 6-växlade lådor. Drömmerna lite om till lägga tillbaks original inredning och golvmattor så jag var lite mer brukvänlig. Och slutligen tack till familj och kamraten som har kommit med all dum idé som har kostat mycket pengar och tid, men det var ju bra i slutändan. Och samarbetspartner som har varit med under bygget och hjälpt till som DYNOLAB och KIITOLA BILMÅLERI, Speeding och Autocenter. Det var här. Ja. Tack själv för att jag fick komma till garaget. Varsågod. Drum is the explosion. She's on my mind.